tavla. Det är dagens publiksiffra, den högsta i år, 6385. Och Kappa! Droppa ner! Tio! Ja då! Ja då! Guys, you go down there. You go down there. Kill out, nail mot bola. Nail mot bola. Listen. Go again. Alltså det är redan, han gör vi 2-1.
En av vår tillbaka och en här. En och tre. Lite mer pen. Yes. Ja då! Ja! Yes! Ja, ja. Hey! I'm curious! I can say this on camera! Let's go out again. Together. Come on! Oh!
Ja. Ange! Yay! Hon har slut. Nej, hon har slut. Svärfar, då var säger han. Nej, det är tyst. Vänta lite. Thomas. Vänta Thomas. Stå och sätta dig. Vi jobbar igen. Grattis. Jag försöker komma så nära som möjligt till... Ja, men jag vill gärna vända så vi får ingången på rätt sida. Nej, för det spelar ingen roll, Tompa, för det kommer du aldrig ta av. Kan du säga det när du går ut? Han har ingen kul med sig.
allihopa och tjejer, jag vill bara tacka för ett grymt bra stöd under säsongen och fantastiskt stöd i avslutningen av säsongen. Tack så mycket allihopa! Yeah.